Ja, här kommer han, Ove Mungo. Sveriges stora hopp i kvällens match. Hur är formen, Ove? Ja, det är fysiskt. Fysiskt är bra. Alltså med kroppen, du vet. Det är det. Det är bra. Ja, just det. Men man måste träna huvudet också. Mm. Det är nästan viktigast. Att man känner att man har någonting här inne i huvudet. Ja. Du menar väl här? Nej, inte ditt, mitt huvud. Alltså. Det är jag som ska gå matchen. Ja, just. Men för att du kommer... Det är ju jag som ska gå matchen. Ja. Just det. För att nu komma till själva matchen. Ja, du går in genom dörren där, sen du går in i en korridor, sen är det till vänster, du ser det. Ja, men för att prata om matchen och din motståndare. Ja, motståndare måste man ha, annars blir det liksom ingen match, va? Ja, just det. Du ska möta en ryss. Det blir lite långtråkigt om man är ensam. Det blir en kul för publiken då. Jo, just, men du ska alltså möta en ryss. Man kan inte hålla på ensam. Nej, det går inte. Men det är en ryss du möter nu alltså? Ja, just det. Han ska möta mig, va? Och jag ska möta honom. Så att det är inte... Alltså, vi möter tillsammans. Så att, det är inte två matcher, va? Nej. Utan Ja, just det. Jag tror vi sätter punkt här, Ove. Vad är punkt? Ja, alltså vi avslutar intervjun här. Tack, Ove. Här eller vadå? Ja, just det. Lycka till, Ove. Eller som vi brukar säga, break a leg. Vad är det för någonting? Ja, det betyder ungefär bryta ett ben. Okej.